Välkomna till Svenska Sevärdheter. Idag befinner vi oss på Uvaberget, en av Smålands gömda naturpärlor, belägen strax utanför Tenhult. Här hittar vi en av de bästa utsiktsplatserna i området. För att komma upp till Uvabergets utsiktsplats börjar vi med en härlig vandring genom den småländska skogen. Stigen slingrar sig genom tät barrskog och väldigt snabbt uppenbarar sig en fantastisk utsikt över Tenhulta sjön. Vägen hit är inte särskilt svår, men det är bra skog och vissa delar av stigen är lite branta och steniga. Efter en kort men uppfriskande vandring når vi äntligen toppen. Och det här, mina vänner, är varför man kommer till Uvaberget. Utsikten är helt otrolig. Att stå här och se ut över de småländska skogarna ger en känsla av lugn och frihet. Man kan verkligen koppla av och bara ta in naturens skönhet. Uvaberget är en plats där man kan ta en paus från vardagen, njuta av den friska luften och känna sig liten inför naturens storhet. Det är inte bara en plats för att njuta av utsikten. Det finns flera fina ställen här uppe där man kan sätta sig ner för en picknick eller bara njuta av en fika i stillhet. Vi rekommenderar att ta med en termos kaffe och något gott att äta medan du beundrar den magiska vyn. Men det är inte bara utsikten som gör Uvaberget så speciellt. Platsen är också känd för sitt rika fågelliv. Här kan du höra allt från talgoxar och koltrastar till rovfåglar som seglar högt ovanför träden. För dig som är intresserad av fågelskådning är det en idealisk plats. Ta med kikaren, håll ögonen öppna och kan du se något riktigt unikt. Om du letar efter en vacker plats för vandring och en fantastisk utsikt, då är Uvaberget helt klart värt ett besök. En gömd pärla som många kanske inte känner till, men som definitivt förtjänar att upptäckas. Tack för att du följde med oss hit upp. Glöm inte att gilla videon och prenumerera på kanalen om du vill se fler dolda naturpärlor runt om i Sverige. Och lämna gärna en kommentar om vilka platser du vill vi ska besöka härnäst. Tack för att du tittade! Ha det bra, hej då! We're driving downtown, foot pushed on the pedal. Move to songs we play together. Be like we're on holiday. I got a feeling it's a good day. We're driving downtown, foot pushed on the pedal.